Här har vi så mycket som en fodrad anorak från IMAX. Tillsammans med det varma fodret, 8000 vattenpelare och ett membran som andas, så har du ett klockrent plagg som kommer hålla dig både varm, torr och fräsch. Som ni ser så är de tydlig röd färg så man ska synas bra. Det är alltid bra om man är ute på sjön eller om man är ute på isen. Det finns en del tekniska detaljer såsom justerbara ärmslut. Man kan också justera passformen i midja och du kan även justera passformen på luvan. Det finns två ganska stora sidofickor här som är fodrade med varm flis, vilket gör att du kan använda fickorna för att värma händerna lika gärna som att ha lite prylar i dem. En schysst detalj tycker jag. På magen har man också en stor framficka. Här får man plats med en betesbox, paket tafsar och lite annat plock som man kan behöva. Ännu en schysst detalj, det är det här lilla locket som man lägger ner över dragkedjan här för att hålla ute vatten ifall det skulle regna ganska kraftigt. För att på ett enkelt sätt få på och av sig anoraken så finns det en vattentät dragkedja här på sidan som gör att du snabbt kommer i och ur din sköna anorak. Det här är storleken medium. Jag är 1,83 och väger lite drygt 80 kilo och den sitter som en smäck på mig. Så här har man en perfekt anorak både för nu vinterfisket men också när lite kallare vinter- och höstdagar när du både vill vara torr och varm.